Kefta bisanije. Det här är den rätten som ligger mig allra varmast om hjärtat. Det här är den rätten som varje år när jag åker till Libanon, när farmor ringer och frågar vad vill du äta när du kommer? Då är det den här rätten jag beställer. Och den är fruktansvärt god. Och jag ska dela med mig av receptet nu. Det första vi gör, det är att skala potatisen. Som vi sen ska skiva upp, som vi ska fritera. Sen ska vi lägga ett lager med kött, ett lager till med friterad potatis, toppa med tomater, sen hälla över en mustig tomatsås och så ska det in i ugnen. Och det är det godaste jag vet. Och sen när vi skivar potatisen, då skivar vi ganska tjocka skivor så här. Jag brukar fritera i kastrull och så bara slänger i dem. Sen när vi har skickat i potatisen, då brukar jag bara gå in lite snabbt så här och röra lite i botten så att inte potatisen fastnar. Medan den friterar så ska vi börja med våran kryddblandning till våran köttfärs. Så har vi persilja, skär den ganska högt upp så här. Så du får bort så mycket stammar som möjligt. Så håller vi ihop den på det här viset. Hackar ner den grovt. Sen kör vi den i en sån här matberedare. Sen ska vi ha gul lök. Som vi också skär lite grovt så här. Innan vi mixar ihop det här. För det här är ju liksom den massan som vi ska göra som kommer krydda upp köttfärsen. Så kör vi salt. Ungefär något sånt där. Kryddpeppar. Lite kanel. Svartpeppar. Och sen, jag gillar ju när det är lite spicy. Så jag brukar köra sån här pulver. Lite flakes här. Och så kör vi några varv. Yes. Så där ser det ut. Ungefär 1 kilo färs. Och så ner med den här. Så blandar vi in det här. Det här är en fet nötfärs. Den högrevsfärs. Och så ska vi blanda in det ordentligt. Och så ska vi smaka så att det är tillräckligt med salt. Och sen ska vi göra små keftas. När potatisarna ser ut så här, då är de klara. Så tar vi bara upp dem så här. Låter dem rinna av så mycket som möjligt. Och så täcker vi första lagret i botten. Som ni förstår så ska ni inte tillsätta någon olja i plåten. Det blir ganska mycket olja där. Så vi fyller ett ganska jämnt lager med potatis på det viset. Sen tar vi salt. För nu vet jag att potatis dricker mycket salt. Nu när vi har kommit hit så ska jag berätta, den här färsen som ni gjort här. Nu har ni också lärt er göra världens godaste shish kebab. Så har ni en sån här, när vädret tillåter, så är det bara att ta exakt samma färs, samma recept. Lägga den på spets så här. Bom. Så har ni världens godaste shish kebab och panga på grillen. Men idag gör vi inte det. Utan idag så gör vi små bollar så här. Platta till dem. Så här. Och så lägger vi dem. Så lägger vi dem liksom omlott över potatisen så här. Det är så sjukt med de här rätterna som verkligen liksom är kopplade till minnen. Som den här rätten för mig, precis som jag sa. Det är ju en sån rätt som jag önskar mig varje gång jag ska åka ner till Libanon och träffa min farmor och fastrar och liksom hela släkten, så är den här som jag önskar mig. Så varje gång man äter den här rätten så färdas man ju tillbaka till de här trevliga stunderna. Och just den dagen man kommer, då är alla lyckliga och pussar och liksom alla är ju superglada. Men jag antar att alla har sina rätter som när de åker till farmor eller den, så då är det den rätten som lagas. Om ni har någon sån rätt får ni gärna skriva den. Det kan vara kul att veta vad folk gillar. Och sen färsen i sig, den här blir ju liksom, den blir ju sjukt saftig den här. Men man får inte göra misstaget och knäcka i ett ägg eller i ströbröd eller något liknande. För då blir det inte alls samma resultat på den här, kan jag säga. Så nu är det lite kul också. För ni som inte är så bevandrade med libanesisk mat.
Då har man ju mest käkat liksom meza, rörer, ham och sånt där. Det här är ju riktig husmanskost. Sen när vi har gjort våra kefta-lager, då kör vi ett till lager, precis som jag sa, med potatis. Ni ser, det ser ut som en moussaka blandat med lasagne. Det är en riktigt sån här hemmarätt som man dör för. Och när man är så här professionell som jag är, då har man ju faktiskt gjort exakt så många potatisar som man behöver för att täcka en hel. Nu när vi har gjort de här lagren, potatis, kött, potatis, så ska vi köra tomater. Och då skär vi tomater så här. Ganska tunna och ganska jämnt tjocka allihopa liksom. Så lägger vi på tomaterna så här. Samma sak. Omlott. Nu är det nästan klart. Men nu kommer någonting som är viktigt. Det här är hemligheten. En riktigt bra tomatpuré. Använd aldrig någon annan tomatpuré än den här. Den är oslagbar alltså. Så tar vi 2 rejäla skedar sådär. Sen tar vi en ordentlig skjuts med vatten. Vi börjar sådär. Och det är konsistensen man kollar efter. Den här är för tjock. Så mer vatten. Sen i det här, salt såklart. Svartpeppar. Lite kryddpeppar. Lite kanel. Sen tar vi en sån här buljongtärning. Grönsaksbuljong. Och så vispar ut den så gott som det går. Viktigast av allt, smaka av. Den behövde lite mer av allt. Lite mer salt, lite mer svartpeppar, lite mer kryddpeppar, lite mer kanel, lite mer salt igen. Så. Och så smakar vi igen. Nice. Och så häller vi bara på den här. Sen kommer den svenska twisten på det här. Några klickar smör förgyller livet. Sådär, du ska skicka in i ugnen. Lite extra salt. 200 grader. Och till det här nu då, så ska vi bjuda på lite bonus. Vissa äter den så, vissa äter den inte. Jag tycker om att äta den bara så. Men min fru är med här idag, så hon sa jag vill ha med ris. Och till den här så brukar man äta ett libanesiskt ris, lite special. Stadig klicksmör. Sen har vi det här som är typ små minipasta, shairi heter det. I med det här. Sen fräser vi runt det här. Lite mer färg vill vi ha. Bra. Så, nu när det har blivit brunt så här så går vi in med riset. Som vi har tvättat innan. Sen salt såklart. In med vatten. Vatten till precis under det första strecket på fingret. Så. Perfekt. Fullt ös. På med lock. När det börjar koka så stänger vi av och så klarar den sig själv. Det här doftar exakt som vi vill att det ska dofta. Och det här är sjukt gott. Det finns 2 sätt att äta det här på. Antingen äter man den så som den är, med bröd, som jag föredrar att äta den. Eller så äter man den med det här goda riset. Jag kan ju köra med ris nu, bara för att. Ja, så här ser den ut. Min favoriträtt. Och nu kommer vi till det bästa. Nu ska vi provsmaka den här. Det viktiga nu när ni äter den här med bröd, det är att öppna upp brödet som man delar på 2. Och så tar vi en liten bit här. Lite potatis. Det här kommer vara sjukt varmt nu. Men det är lika gott varje gång. Glöm inte gilla, subscriba, kommentera gärna där nere vad din favoriträtt är. Det här är i alla fall min. Och prova den gärna. Vi ses.